sieltä tuokin. Niin. Kniivaa. Ameno. We have been dirty me on the party, ameno. We never la firemo. La firemo. Ameno. Det där var fan. Den var legit alltså. Hade han gjort spelet bredvid så eller? Fan att vi vann den där alltså. Jävla T-halva. Det där var inga problem. Det var inga problem. Och hur många seter ändå fick de? En, två?